Starten i lopp 1 går om 5 minuter. Klart. Kör. Då är de iväg snabbast ut från startvolten nummer 2 Västerbo Replik som tar täten för nummer 1 Almens Katori. Där bakom följer i andra spår nummer 5 Infinite Night. Via tredje spår har vi nummer 9 Vilja Frontline, tredje på innerspår nummer 4 Ebba Running. Fram i andra spår då nummer 5 Infinite Night utmanar den ledande nummer 2 Västerbo Replik här när de går ut på den bortre långsidan. Är på väg att ta över täten och kommer för sin del upp till 500 meter på cirka en 15,5. Nummer 5 Infinite Night i ledningen följd av nummer 2 Västerbo Replik. På gång då via tredje spår nummer 10 Effin Dips som tar sig fram till den ledande nummer 5 Infinite Night här med dryga 1300 meter till mål. Andra utvändigt för 9 Vilja Frontline, tredje invändigt nummer 1 Almens Katori. Där utvändigt finns nummer 11 Filippa Am följd av 15 Sonjare. Vi har ett varvtid på en 16,4 på den ledande nummer 5 Infinite Night. Tittar vi de bakre regionerna har vi som fjärde på innerspår nummer 4 Ebba Running följd av 7 Alva Empress. Där bakom finns 12 Ally Hanover och en avslutande nummer 13 Beltra Selé. Så ser det ut när vi har dem ute på slutrundan här med dryga 800 meter kvar till mål. Nummer 5 Infinite Night anför fältet ut på den sista bortre långsidan. Leder med nummer 10 Effin Dips på utsidan. Söker sig ut i tredje spår gör nummer 11 Filippa Am. Med där bakom också nummer 15 Sognare. Ryggledaren 2 Västerbo Replik. 5 Infinite Night, snabbt upp på utsidan kommer nummer 11 Filippa Am och får ett övertag här ingången till slutsvängen. Nummer 11 Filippa Am pressar sig till ledningen här i mitten av den sista svängen som andra nummer 5 Infinite Night. Längre ner finns 2 Västerbo Replik, där utvändigt också 15 Sognare. Längre ner också nummer 12 Ally Hanover. Men det är nummer 11 Filippa Am som leder. 11 Filippa Am, då närmar de sig bakifrån med stormsteg. 2 Västerbo Replik går i närkamp. Längre ut även nummer 12 Ally Hanover. Men sista biten in mot mål har vi med nummer 2 Västerbo Replik. Rickard Skoglund inleder V4 här på Dalatravet Rättvik genom att vinna med nummer 2 Västerbo Replik. Och det löste sig bra för dig under loppets gång. Ja, vi fick ju en bra start där och valde att släppa tidigt när Jörgen kom och väldigt beslutsam hade en bra häst. Att vi fick en fin resa i rygg på honom. Och du är nöjd, förstår jag? Ja, absolut. Det är kul att vinna lopp och också kul när det blir rätt. Ja, hästen verkar vara i piggaste laget. Vi låter Rickard åka hem och nöjer oss med att gratulera till segern. Grattis!